Det här lätet som tornseglarna ropar ut när de flyger omkring här i Sverige när man kommer tillbaka efter en lång vinter i Afrika, det är fantastiskt. För mig personligen så betyder det sommar. Det är fascinerande fåglar för att det är en av de fåglar som är mest och bäst anpassade till att kontinuerligt flyga, hela tiden vara på vingarna. Och man tror att det är faktiskt bara när de häckar, alltså när de föder upp sina ungar, som de landar. Det verkar ju som det ligger två här framme minst, va? Och så den där. Ja, men då tar vi dem. Och det här är en flyttfågelart som flyger väldigt långt ner till tropiska Afrika. Vi vet väldigt lite om flyttningsresan och ännu mindre om vad den gör nere i Afrika under hela vintern. Vad vi gör är att vi monterar en liten ryggsäck på fågeln och den här ryggsäcken innehåller en datalogger som mäter ljuset. Genom att vi sätter på ljusloggar på tornseglar så ökar vi förståelsen på ett extremt effektivt sätt för en ganska okänd fågel. Man visste väldigt lite innan vi började om flyttningen. Och för min egen del så kändes det som när jag fick se den här första följningen, så är det som att öppna en helt ny bok. Ja, det var fascinerande att se att den här flygresan och flygvägen som tornseglaren tar, den är mycket, mycket längre än vad vi kan föreställa oss. För det här är en fågel som flyger hela tiden och i princip skulle kunna flyga kortaste vägen mellan två platser. Där den häckar och i Afrika, men den gör inte det. Det ser ut som de här tornseglarna rör sig till ett område för att, så att säga, flyga omkring över regnskogen, som är förmodligen väldigt gynnsamt när det gäller att hitta föda under den här tiden. Det var jättefascinerande att se vårflyttningen. För det första går den väldigt snabbt, men det finns ett område i Liberia som verkar vara väldigt attraktivt för de här tornseglarna som de flyger till, och det gör nästan allihopa. Så att på något sätt så är det extremt värdefullt för dem att komma dit. Och vi tittar på det här området naturligtvis. Det är också ett regnskogsområde. Förmodligen väldigt rikt på föda just den här tiden på året. Så att de kan äta upp sig och sen flyga den här långa etappen i ett streck över Sahara. Det här är nog mer en regnskogsfågel, tror jag, än vad man tror.